Då börjar de åtta närma sig start och mål här och lamporna är släckta och de är iväg. Och då har vi även den nionde kvarten ute där nu. Härligt att se att alla får vara med här i detta avslutande lopp för Cadetti i grupperna A och B. Hade vi en liten sladd för nummer 66 Max Ahlqvist, men han är iväg igen. Där har vi dessvärre en kart av efter kurva 3 precis.
Och då är målflaggan ute och vi tackar nummer två Benjamin Paulsen som gick över mållinjen där på bra kört under dagen idag. Mycket bra kört också här av nummer fyra Ludvig Granqvist. Ner på målflaggen nästan bredvid varandra har vi nummer 46 Hampus Holmberg och 17 Viggo Lindberg. Här kommer även 66 Max Ahlqvist, 93 Jack Salmonsson, nummer 8 Elton Malmborg, 24 Melvin Ribnäs. Och då var det alltså nummer 49 Sigge Jansson som fick avsluta på gräset uppe vid kurva 3. Bra kört allesammans och tack så mycket för idag. Mycket bra kört idag alla Cadetti-förare. Då ger vi oss i slag med finalen i klassen mikro. I pole position med nummer 58 på sin bil Edvid Sandberg.